god afton. Och idag ska vi då se den sista delen av vår programserie om närnatur från Esse Lappfors. Och vi börjar tidigare, eller jag börjar med första programmet handla om vintern, och sen har vi gått under hela året, och nu ska vi då avsluta med höstbilder från Esse Lappfors. Och vi kommer att se en hel del sidensvansar och andra bärätande fåglar. Det här är ju tidigt slut av september, början av oktober, och samlas ofta fåglar i flock. Det här är ju inte sidensvansarputte, utan det här är väl bofinkar, va? Det här är bofinkar, ja. Och det här är ju ungfåglar efter vad ser ut, som är i bild här. Och det här samlas ju i rätt så stora flockar där, just där flyttningstiden. Under hösten. Ofta brukar ju bofink och bergfink vara i blandade flockar. Också på hösten, men att mest är det bofink. Mm. Finns ju chans att nå enda bofink övervintrar hos oss. Åtminstone bergfink, det vet jag, övervintrar. För jag har dagligen bergfink hos mig och äter. Hur långt flyttar det här söderut? Hur långt söderut? Till Sydeuropa. En typisk bofink. Helt så lätt att känna igen det här då man ser det här fågeln på det här viset. Att det är en bofink därnad. Och synnerhet på hösten då det inte har någon färg. Det är ju mycket blackvar i dräkt när det är ju. Och det här ungfåglar ju inte så lätt att skilja åt. Det är höst i Skrattlas. Ja, här är vida vyer. Numera i Skrattlas. Det är bra utsikt, kan man väl säga. Ja, säkert. Det här kallas ju på dialekt för flygfältet i det här området. Och men det är otroligt vackert på de här uthuggningarna med det här. Ralla rosa och det som brukar vara på den. Ja, det är ju en vyne från Passmosa. Är det här från i utsiktstorni som du har tagit eller? Ja, i närheten av torni. Och för några år sedan så såg man Passmosa också. Nej. Här har vi ju en cedär i bild då, som haltar. Det märks inte. Nej, så bra att flyger. Det här var en annan cedär. Det här var inte som haltar. Det var en som jag träffade på efter en skogsbilväg. Det är ju bra med det här Passmosa just om vi återgår till att det är inte ju några diket där ännu. Nej. Och det kommer väl inte några diket mer. Knappast. Jag vet inte om Passmosa är fredag. Det finns ju fiskljusbovit här. Och ljungpipare häckar ju på Passmosa. Ja, det hör jag ju på somrar där. Gulärlorna häckar där. Grönbinorna häckar där. Ja. Så här är rätt så rik i fågelliv på Passmosa. Och här man får ju önska och hoppas att inte kommer några dike och någon grävmaskin i det. För vi har lite av det här orörd mossarna har vi. Det här är inte Passmosan som vi ser på, utan... Nej, det här är från Övratsisk, från stenvatten. Det är ju en stora sten som var där. Det var ju skogen runt, men nu är det ju numera håg bort, så det syns ju hela sten. Ja, det här området kände jag till och jag kände igen det ju. Ja. Ja, vi var ju och sökt Tranånga på sommaren. Ja, vi har kört det vägina gång till det. Nu har det hösten sin tjusning. Ja, hej. Viss skönhet i det här vissna blommorna.
Ja, här har vi två intressanta personer som står i bild. Ja, det är någon som... Det här måste ju vara... Det är Gubbe och Mora som är att vakta. Ja, jag tror vakta... det liknar mig Radam och Eva. För här vakta från... älgar. Ja. Så att älgar ska komma på bete. Vann har de upplagt no, det här? Jag var nog på ett ställe i Lappfors det här och mellan Porvo och Lappfors. Höll älgar bort det här? Jag tycker, ja, jag vet inte. Jag tycker det så intressant ut och det är Gubbe och Mora. Har det i Mora med? Ja, det såg lite mer eller mindre hemskt ut nu. Jag tror det. Jag skrev nog bort älgar. Några träd ofta lämnar på sig här stora utvågningar. Och konstigt nog så har, finns i livet ännu där. Och det här är ju bra boholträ för både för talgoxar och det här mesar och för tonsvalor, för sen för pärloglor och slagoglor. Allihopa utnyttjar sådana här träd. Ja, här har vi ju riktig höstroska nu. En stor asp. Det syns att kommer det riktigt röd. Färgerna kommer fram så att säga. Ja. Syns ju lite och rönnbär. Småningom börjar de vissna där bladet. Och... Då först framträder ju rönnbären. Ja. Här har vi en fågel som lämnar gär så att säga. En talltid var det livet som jag hade bildet. Men sen så börjar det komma skummi på vattnet. Det är ju första hösttecken. Vattnet börjar öka i fossa. Här syns ju det här skummen och blommorna börjar vissna. Jag har varit i strandliljorna. Tysta, det blir rena tun det här tiden på året. Så börjar det här bergetare komma. Börjar söka sig närmare samhället. Första sidan svansar börjar komma upp.
Han hade varit det här sidensvansen, det var ju bort i flera år i att vi hade just med rönnbäret. Om inte man har någon rönnbär så finns det inte någon sidensvans. Men varifrån kom berget och de kom berget till Flockby? De kommer norrifrån. Ja. De kommer både från Lappland och från ryska sidan. De följer helt enkelt var det finns mat. Det måste ju vara, om vi tänker nu på hela Finland så måste det ju vara miljontals med det här. No, kanske inte miljontals med flera hundratusen. Ja. Det kan ju vara flocka ända upp till 100-150. Det finns flocka som är uppe kanske 4-5 tusen. Ja. Som de observerar i 95. Och det var otroliga flocka. Och det finns nog säkert stor del blivit hela vintern kommer det vara över det här. Just då det finns rönnbär så då går det ju ända ner till Mellaneuropa och kanske till och med till England och över hela Europa sprider sig neråt. Ja. Här har vi en dom här då. Det är ju inte bara sidensvans som heter där rönnbär. Det är dom här och det är björktrast och tallbitar äter de här. Och vi har ju haft mycket tallbitar i hösta vi hade och vinter för att vi hade här mycket rönnbär. Ja. Inte det här korsnäbba det här rönnbär väl? Inte jag sitter att korsnäbba i dina rönnbär jag inte. Tycker det som tallbit är ganska nära korsnäbb. Ja, men det är inte olika. Ja, det är inte olika. Men det är nog ungefär samma område. Nej, men tallbit har en bärätare osakligen. Ja. Sen har tallbit väldigt intresserad av en bär. Jaha. Jo, så att den är ex-specialist på en bär. Ja. Så den är nog en frö, vad heter det, frö och bärätare osakligen. Ja. Här har du trasta bilden efter vad jag flyger ja, på här. Ja, det var nog nå. Så var inte sidensvansen där. Björktrasta var med och det kunde ju komma stora flockar av det här trasta. Vi har rätt så mycket björktrasta fast det är där vinterhalvåret har vi här. Men framförallt så är det ju sidensvans som man råkar på. Och det tog de flockar på 100 stycken som vi har åtminstone in i stan. Som jag nu rör mig mest till jag far från och till arbete. Ja. Man har fått på ringning om det här, vad är för fåglar de ser som äter rönnbäret. Ja. Folk tror inte att det ska vara björktrasten, då är ju en flyttfågel. Ja. Men det finns ju mycket ännu lappfors än i denna dag. Ja. Och det blir ju förvånad folk då när man säger att det är björktrast och de var lite besviken, då är det så vanliga fåglar. Ja. Vad är labbi? Jo. Men just det här björktrasta ser man inte, eller märker inte att det blir så berusad som sidensvansar. För sidensvansar var ju berusad av det här rönnbär och flyger mycket mot fönster och dör. För det finns ställe där de kan plocka upp flera stycken om det fönstret. Ja. Med sidensvansen så vet det bara rönnbär. Att han är ju... Så jag heter enbart rönnbär och trasten heter säkert helt annat, mycket annat också. Där har vi två kråkor som råkar komma. Det har ju varit ganska mycket nu i vinter. Jag syns ju att vi vimlar och dem överallt där de flyver. Det var nog kolossalt mycket då, just runt där jag bor. Det var mycket rönn. Men nu började de ha uppe till nästan allt. Men det finns mycket rönn kvar. Ja, det ändå finns det. Överallt. Just Gunnar, du som har mig i kontakter. Hur är det ju det här i det här trastflocka? Det kan ju finnas några sibiriska trastar och tugi. Har det varit några tugi år? Inte i år. Att hösten av det? Nej, nu var det enbart. Man har ju väntat att det skulle komma några rapporter. Men det är otroligtvis en renodlad björktrasta. Ja. Och det är ju där sidensvansar just när det blir berusat så är ju är mycket folk som inte tror att det blir det. Men det händer ju så att man
sitter och sitter och de äter det här, de faller ju av kvisten. De hålls inte att sitta på kvisten heller, ja. Det de blir så berusade så det här när de faller ner tillbaka. Jag vet, jag har kaverit som har sågat det och så har lyftat upp den på kvisten tillbaka. Alltså, det tog en bra stund, inte så länge inte, ja. Att vara så de lilla fågeln. Så var de nyktrade till. Men de var inte bakfullen då, så de började spy. Och... Nej, men alltså de äter ju inte ediskali, heter de ju. Ja, det heter inte. Nej. Så man ser ju under trädet där de har varit, då är det här skali under. Och du har du en bil parkerad under en rönn. Så det är ju otroligt lätt att vara. Ja, nej, det har jag nog upplevt. Så jag har fått tvätt bil riktigt grundligt och det sitter bra fast. Ja. Och man vet, det här vintertid då är kallt. Hur får de svälja det här? Ett i det här berget. Det måste ju vara frusigt. Ja. Då igen ringde en fiskar åt mig. Han var ute vid Mäscher vid hans fiskarstugor. Träva upp på land, men en bit ifrån var det flödvatten. Till fot i och blöjde de till berget. Och där lämnade de skall i. Han sa, det var allt rött där. Som det skulle ha varit blod ut i isen. Jaha. Så det var blöjde de till berget där först. Ja. Det är ju typiskt för sidensvans så att när det är mätt så då sitter de bara i still. Ja. Och väntar. Smältar undan och så. Smältar undan och säkert förbränner det alkohol som finns i, ja. I det här bergen. Och det väl... Man ser ju ganska ofta att de sitter i stora flock. Ja, de flyver tätt och de flyver. Ja. Mm. Men har jag sett vid oss, sparvöke kan nog jaga dem också. Jo, nu finns det sparvhök att det finns fåglar. Ja. Det är som dukat bord för sparvhöka. Jag syns ju att de har nästan ätit upp just i det här rönnen. En av oss som jag har märkt att jag bidrar på dagar till arbete och på frukosten och på kvällar. Det jag får på morgonen så är det ju mycket tjuggar i. Ja. Det jag kommer på frukosten rej, ja. Så flyger de knappt undan med det. Ja. Nå, det måste nog vara på grund av att de var berusade. Ja. He. Det är ju ganska bra akrobater det här fåglar. Man märker ju, ser ju att de ofta. Ja. Det är ändå problem med balansen. Men jag hade en annan. Vad såg det en som stoppade upp det här fåglar som hade 10 som de hade plockat under fönstret på ett ställe och hade brorsan stoppade upp dem. Ja. Men nu varierade det i färgen det här. Jaha. Otroliga färgvariationer. Jaha. Vissa det här kan ha det här gult och rött är det röd på sig som jo. Otroligt grant och starkt. Jo, här jag sitter och gör det här, filmar det här så jag tycker vissa var riktigt vacker. Och... Ja. Men är det unga som är sämre färga eller... Ja, det är riktigt mattig färg. Ja. Det finns sina gul och det finns sina röd på den. Ja. Jag måste säga en sidensvans unge. Jag har ju inte sittat i flocka på dem. Men det är nog så denna grann. Och så är det skillnad mellan hon och Hanna. Hanna har mer vitt och rött på. Ja. Vad det vingspegeln än vad hon har. Så att det finns, man kan se att det är fyra olika ja, teckningar på en sidensvans. Just det här vingpartiet, det här. Vingspegeln där så det finns fyra olika, finns alltså... Till det har vi en ungfågel. Ja, det blir så bra det här. Ja, det är det här som är utan tofs nu, det är ungfågel. Ja. Och sen ser man på vingen att det är betydligt mindre färg på sättning på vingen. Ja. Och kanske lite mindre i formaten då? Nej, det kan man säga att desto grannare fågel desto större sannolikhet det är. Ja, just. Intensivt är det här. Det märks nog att det är kolossalt bråttom då det är. Det är ju det här vintertiden så är det ju det här korta dagar så det är brått. Ja. Att få tillräckligt med bränsle för att klara av det här kallt. Vinterperioden. Ja. Och man vet ju desto ljusare och längre dagar det var så var det ju det här
längre period som man sidan vid matbordet och istället där det finns mat. Ja. Men kolossalt vaksam i det här. Jag just förd med dem då sparvöken kommer så. Det är som blixten försvunnit med samma. Det här är nog bara helt och hållet här, det här. Ja. De sitter bra fast bara än. Jag tror de har ditt frusina mycket här ännu. Men de har stor skillnad vilka rönnar de får på. Det måste vara skillnad på bara. Ja. Eftersom de väljer. Jo, jag försöker själv smaka om, men de smakar nog olika. Vissa bär är ju så kolossalt sur och vissa är lite sötare. Men har du märkt om de äter först om de är sur eller om de är söt? Den är sötare. Sötare äter de först. Det här som häckfågel, bara lapplandsfågel? Ja, i princip ja, men det finns nog faktiskt några häckande. Ser det ut. Jag hade till och med själv en i det här i Pedersören som jag skulle vilja anse som att vi ska häcka. Man kan någon gång träffa på dem i det här i granskog om man träffar på det här. Stämmer nog, men nu är nog sällan. Ytterst sällan, en gång i mitt liv. Och då hittade jag inte på oer utan jag hittade bara. Vi var båda på plats och var i juni. Men att det är alltså en norrifrån kommande. Sen på våren så när de flyttar tillbaka norrut så då går det ju snabbt. Jo, ser man då aldrig. Knappt som man märker det. Här har vi den björktrast som. Eller på ren svenska skvatalabbi. Eller som de brukar säga att det heter snöskata. Det här är ju en snöskata. Ja, på fint språket då igen. Ja. Det verkar som att man skulle sitta och spara på energin och ta en tugg och bara så sitter han. Han står ju, han är fast vid kylskåp. Ja. Det är naturens kylskåp. Då är fryser och. Men det måste ju vara kall i maga det här, då kommer ner och ska smälta. Det är ju som det är en isbeta. Ja, det beror på temperaturen här, för att de fryser ju inte säkert vid 0 grader, utan det är några minusgrader det lyver i frys. Ja. Men de måste ju flytta långt nu. Vi ska se om de har ätit upp nu på området, på vidsträckt område, allt med det. Nu hur långt ska de fara för att de hittar någon mat då? De följer söderut hela tiden tills det tar slut så att säga. Sen är nog kommer våren emot. Ja. Och så vänder de norrut då igen. Man har ju märkt det här vintertid har de som. Ska vi säga resa bara på tåg mellan den här Jakobstad och Helsingfors till exempel. Så nu märker du vann gränsen där det finns mat. Ja, ja. Och jag var ju nu för en och en halv vikusan neråt och Tammefoss, Helsingfors var otroliga mängder och sidensvans och trastat där. No, det fanns Rönnberg där då? Det fanns Rönnberg, ja. Det fanns ännu mer än vad vi hade. Ja. Ja, kan det nog finns mer. Ja, det är ju tack vare att det är öppet ännu. Ja. Det bryr ju vara mer eller mindre öppet i våra trakter. Ja.
Jag är redan riktigt nu i vinterdräkt. Eller ändrar dina mycket dräkt när det finns vans? Nej, samma färg nästan hela året. Men nu är väl en köldfågel som tar kölde bra det här sidensvans? Tydligen. Ja, det kommer öst därifrån. Och... Det klarar nog kölden bara få maten. Ja, det här var sista programmet i den här programserien om närnatur i Esse Lappfors. Vi ska tacka Villo Hinkka för trevliga filmer. Och hoppas att vi någon gång i framtiden får se ännu mer av närnatur. Ja, om jag lyckas hitta bara motivet som jag tycker det skulle vara intressant i film så filmar jag. Jag tycker jag har så mycket av det här vanliga nu så jag börjar värja lite mig nu. Jag vet om Villo får leva och vara frisk så kommer vi att få vara med om mycket filmer ännu i framtiden. Tror du det själv? Ja, framtiden visar. Ja, tack ska du ha. Ja, tack.